Idag pratade vi om och ställde frågan, vad händer när chefen blir en app? Och första frågan var, skulle du kunna tänka dig att ha en app som chef? Och du sa bara, ja! Ja. Utveckla, varför? Vad ser du för möjligheter i det här? Ja, men jag hade ju tyckt att det var fantastiskt. Alltså, dels har jag träffat väldigt mycket chefer under många år och coachat dem och pratat om vad deras utmaningar är. Och väldigt ofta, och så har jag varit chef själv. Och erfarenheten är ju att man som chef har väldigt lite tid att göra det som man verkligen tycker att man borde hålla på med. Vad är det då? Den mänskliga interaktionen. Ja, ja. Ja. Och att då ha en app, eller att liksom, om jag hade kunnat så här, trippla mig själv till olika robotar som kunde gå på olika möten samtidigt. Mm. Det var ju helt fantastiskt att ha, att ha det hjälpmedlet som chef. Hur hade du skiktat upp dig som chef då? Mm. Vad är kvar? Vad är det där du vill ha kvar? Och vad skulle de andra delarna vara? Alltså du tänker vara? Att jag ska fortsätta göra någonting också? Ja, jo, absolut. Jag skojar. Nej, men absolut. Ja, det är klart. Ja. Nej, men jag tänker ju, vi hade ett rundabordssamtal för 2 år sedan i Almedalen när jag jobbade på Doberman. Vi bjöd in en massa kloka människor. Sen så efter när middagen var färdig så låg det en post-it-lapp kvar på bordet där det stod lek. Så här. Och diskussionen handlade om vad ska vi göra när robotarna tar över. Så här. Och det vi kom fram till var att det vi inte kan göra, eller liksom låta dem göra, det är att leka. Ja. Och vad har det liksom med något att göra ens? Ja, men det har ju med så här, empati för kundens behov. Kunna skapa rätt produkter och tjänster för kunden, då behöver man ha empati, och för att kunna få empati så behöver man leka. Det är ett sätt att träna empati. Så liksom, det där, jag tror att det nästan allt går att lägga över på en robot. Mm. Men just det här, just nu i alla fall, så är det så att empati, intuition, snabbhet i så här, att ställa om, alltså omställningsförmåga, det tror jag fortfarande att vi människor kanske är lite bättre på. Ja, och någonstans kanske också, vad vill vi behålla? Ja, men självklart. Du sa själv att det är vi som programmerar dem, inte de oss. Nej, men jag tänker också att man ska så här, med all förändring, som ju den digitala transformationen handlar ju så mycket om den här stora förändringen, och att så här, att sätta klackarna i backen och säga, jag vill inte, det här kommer inte bli bra. Det hjälper ju inte oss. Nej. För det här kommer tåget att rulla hur vi än gör. Och då tror jag att man ska så här tänka, amen, okej, hur kan vi vara proaktiva i det här? Hur kan vi programmera? Hur kan vi skapa den här förändringen som, så att den blir möjliggörande för oss? Hur kan vi använda digitaliseringen för att skapa det ledarskapet som vi behöver i vår organisation? En grej som du återkom till också i samtalet var ju, som också en del av ledarskapet för en organisation, det är ju att attrahera talanger. Och där tänker jag mig att det här lekfullheten och att ha kul i någon slags vidare bemärkelse. Är det någonting som går att programmera, eller är det där den mänskliga touchen finns kvar? Vilket att attrahera, att attraktionskraften. Ja, men jag tror ju att unga som kommer in på en arbetsplats idag tycker att det är konstigt att det är så otroligt dålig så här, markservice. Alltså att systemen inte interagerar. Alltså det är ju vansinnigt. Inte ens vi tycker att det funkar bra idag. Det funkar så länge man är på tunnelbanan, så kommer man till jobbet och där slutar det funka. Då är allting som om man liksom levde för 100 år sedan. Och det, alltså, såklart så är ju det ett säljargument när du försöker attrahera unga talanger. Att så här, vi har det senaste. Eller åtminstone så att vi utforskar det tillsammans med er. Så. Och det där tror jag är ju en nyckel om man vill behålla unga talanger eller att det är unga talanger. Att så här, ni är viktiga. Så. Vi står här och säger hej, välkomna, vad vill ni göra idag? Så. För att de kommer ju också in med en massa kompetens som vi liksom inte alls har. Jag tror hela digitaliseringen handlar ju också om ett så här kompetensskifte och att kompetens kommer i nya former. Vi behöver förstå att vi inte riktigt fattar det där som behöver hända och vad folk behöver kunna. Men att svaren kommer ju till oss om vi är lite öppna. Och för det behövs det också mänsklig närvaro. Eller? Ja, men det tror jag. Men jag tror också att, som var inne på seminariet, att bygga smarta system för rekrytering där man faktiskt också fångar upp både de egenskaper, mänskliga egenskaper, men också här, reell kompetens, hardcore så, på ett bättre sätt där man kan scanna av och förstå bättre vem är det jag har framför mig. Det strukturerar upp rekryteringsprocesserna, och all forskning visar ju att ju mer strukturerade rekryteringsprocesser du har, desto bättre kvalitet blir det på resultatet. Sista fråga. Vi från Futurion intresserar oss av det här, för vi är säkra på att digitalisering kommer förändra arbetslivet fundamentalt. Du som coachar många chefer och träffar många olika typer av chefer. Om du ger en sammanfattande bild,
är det här ett hot, uppfattar folk det som ett hot eller en möjlighet? Eller var befinner vi oss, det svenska chefskapet? Ja, jag tror att de allra flesta chefer tycker att det är jobbigt med digitaliseringen. Det är något nytt man måste ta tag i om man känner att man har dåligt samvete kring det. Och man vill ju absolut inte vara odigitaliserbar. Nej, just det. Alltså, det är ju den största skräcken att tåget ska lämna perrongen och jag är inte på. Facit eller ett Kodak. Ja, men exakt. Ja. Och man ser, och det är, och jag tror att det är... Alltså, dels för själva företaget eller organisationen man är i, att vi borde ju bli bättre. Men också som djupt personligt, liksom, att jag inte är tillräckligt kompetent. Jag förstår inte det här, jag hänger inte med. Och det bästa man kan göra då, det är ju att plocka in den kompetensen i organisationen, bli kompis med de som kan det. Anna Wikland som är vd på Google sa att se till att plocka in unga i era ledningsgrupper. Och så twittrade jag om det, du var på ett seminarium häromdagen. Och då var det någon kille som svarade så här, men hur tänker ni då? Ska ni ta in dem på timmar eller? De vill ju inte bli anställda. Så det är också så ett helt nytt sätt att förhålla sig till vad de vill. Så vi måste förändras. Ja. Bra, tack Klara, för det sammanfattar lite av diskussionen idag. Ja, vad bra. Tack.